allihop. Tjena, tjena. Vi har lite problem med tekniken idag, verkar det som. Jag blir psykiskt instabil här snart. Om jag inte redan var det. Ska vi se. Alltså, det är något riktigt allvarligt fel på Facebook idag. Jag får liksom inte ens upp att liven är igång, så kanske inte ni får heller. Vad fan gör vi då då? Det är ju lite problematiskt om vi inte får igång det än. Fasen gör vi då då? Jag försöker få fram oss, jag kan liksom inte ens se om det är igång. För vissa då. Spännande. Känns ju konstigt om det bara skulle vara här som det buggar. Tycker jag i alla fall. Ja, jag måste ta en minut och se och försöka få igång det här så jag kan se att det funkar riktigt. Jag kan inte bara köra på mofo i. Ska vi behöva gå över till breakers idag alltså? Det känns fucked up. Ja. Eller så får vi ge några minuter och hålla tummarna. Nu kommer något här, ska vi se. Send it live. Nu kom den upp 4 minuter för sent. Vi får försöka se om det funkar för alla först. Funkar klockrent för alla bra. Jag vet inte vad det är som händer i så fall. För här buggar det ur fullständigt hemma hos mig. Men nu verkar det funka. Och nu ser jag, ska vi se, om jag ser min hand. Skönt att höra. Till det andra breaket. Så vad jag förstår det som. Jag ser ju inte allting här. Så det ser ut så här just nu. Men jag ska bara försöka få upp. Ge mig en sekund. Ska bara kolla så att det stämmer. Ingenting uppdateras nämligen på min Facebook. Det är galen alltså.
hus till Vikman. Måste bara skriva ner det här någonstans då. Helt värdelöst kallar jag detta. Blues. Vikman. Jag ber om ursäkt för att det blir så här. Jag vet inte vad det är som har hänt, men vi löser det så bra det går, gubbar. Det har nog inte med det att göra. Jag sitter på en ganska bra dator. Calgary 8 var Marcus. Calgary 8 var Marcus 9. Mr. Lee. Oilers till Daniel. Oilers. Daniel Söderblom. Edmonton. Och Buffalo till Tony. Buffalo Tony. Så, men vi pausar lite där, för nu ska vi dra igång med break number one. Vi ser. Så, jag ska bara skriva ner. Teorin finns. Nu ska vi se. Nu ska vi se, är det någon er som har tagit något lag tidigare än detta som jag har missat? Via en kommentar då, alltså menar jag, som jag inte ser. Det är kaos. Okej, ja. Så. Vi kör igång break number one. Jag vet inte vad vi ska köra för ordning. Jag har inte bestämt riktigt det än. Vi skulle kunna ta dem som har mest basekort först, till exempel. Brukar ju funka bra. Så, mest basekort, det är ju contenders då. Så. Vi smyger igång då, mina vänner. Lycka till. Det här är alltså det stora breaket först här nu då. Vi börjar med Panini Contenders. Skräplåda. Redo. Skräplåda och redo. Tom lödda. Lycka till allihop. Good luck everybody. Oj, börjar direkt med en auto. Blue Jackets. Tomasz Kubalik. Blue Jackets. Tomasz Kubalik.
nämligen till 800. Bajs, bajs, bajs. Det hade varit nice med en autopatch här nu. Vi fortsätter. Boston Bruins. Det är Nathan Horton. En så kallad Cup Contenders. 999x. Bells paket. Bells, bells, bells. Ja, det är det, Tony. Det är helt olika boxar i dem också, så att det är lätt att särskilja dem, så att säga. Capitals Cup Contenders Alex Semin. Fan, jag gillar de här tröjorna alltså. De är retro. Capitals 999x. Decoys. De väger mer än vad de är värda. Tjena boys. Hittills är det bästa en auto till Blue Jackets på Tomas Kubalik. Men vi började precis, så att ännu inget. Ingen stress, så att säga. Base igen. Vad tror ni Jäger hamnar och grävar? Och Maria är väl här också. Vad hamnar han? Base. Här har vi en NHL Inc. autograf till Capitals, Cody Eakin. Cody Eakin. Vegas, ja. Har Vegas möjlighet att ta han då? Ottawa Senators, Colin Greening. Calder Contenders Auto. Kom igen då. Colin Greening. Base, base, base. Base, base, base. Hur kan man ogilla Capitals? De har inte vunnit någonting. Base, base, base. Oj, vad är det här? Kul, åtta var igen. Robin Lehner. Det var ingen vacker auto den gubben hade. Ottawa Senators. Robin Lehner. Får vi nog ingen autopatch. Ännu mera baskort. Ännu mera baskort. Jo. Vi har Buffalo. Braden McNabb. 999x.
Buffalo Sabres. En till auto kan vi la på. Please, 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 please. Base. Och vi avslutar med base tyvärr. Base, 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 everywhere, base. Så mycket basekort fick vi. Ja, med decoys då. Så lite hits. Ja, vi fortsätter med lite full force. Full force. I like full force right now. Bara den är bättre än contenders så är jag nöjd. Kör vi. Lycka till. Chicago Blackhawks. En draft board på Patrick Kane. Patrick Kane. Patrick Kane har haft aldrig dragit. Gillar Boston har vi sen. Och Malcolm Zuban. Malcolm Zuban. Jag har inte sett nya MVP än. Men MVP brukar väl inte vara någon superbox. Goal insert till Montreal Canadiens på PK Subban. Beroende på pris också såklart. Jag antar att den kommer hamna rätt billigt. Här har vi en Calder Competitors på Sam Bennett. Calgary Flames. Calgary Flames. Här har vi Islanders. Ryan Strome. Rising Force. Den är numrerad till 909. Tjena Jim. Ja, jag står där Marcus. Kommer ta flera timmar tror jag. Ooh, Alex Ovechkin. Capitals draft board. Jag kommer säkert köra några MVP i mixade boxbreak, men nej. En case är modigt. En case är modigt alltså. Boston igen. Tokaresk. Blueprint. Här har vi en Anaheim Ducks träff. Det är Ryan Getzlaff. Anaheim Ducks. Anaheim Ducks. Patrick, wow, Montreal, Blueprint, Patrick Roy. Var lite positiv nu Marcus, det är lättare i livet då. Livet blir mycket lättare då. Här har vi igen, Alex Ovechkin igen, Blueprint. Caps har nog fyra kort redan. Japp, Florida. Valuable Assets. Aaron Ekblad.
Ja, den är ju blå. Ge oss en trevlig auto här nu då. Base pack alltså. Det kan väl få betyda något bra här nu då. Vi har Max Domi, Arizona Coyotes. En Rising Force. 999x. Max Domi igen. Full Force Freshman. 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 Jag vill ha en auto. Vi har Colorado i alla fall. Det är Tyson Barry. Blueprint. Ingen auto där heller. Nashville. Pekkarinne. Pekka Rinne. Ooh. Det här är nog en short print. Är jag nästan säker på. Immediate Impact. Buffalo Sabres. Jack Eichel. Nästan säker på att detta är en short print. Så grattis Buffalo. Och vi avslutar med snyggt kort. Det är gamla Winnipeg Jets. Alltså Arizona. Teemu Selänne. Arizona Coyotes. Hamnar den hos. Det är alltså gamla Winnipeg. Short print betyder ja, att det finns vissa kort som är lite mer svåra att träffa i setet än andra. De görs i färre upplaga. Så, tack så mycket för den. Portfolio. Vi lägger undan dem så vi inte skadar dem. Ingen parallell är det inte, Paul. Short print. De hör till vanliga basesättet till exempel. Eller sättet, men är lite mer ovanligt helt enkelt. Då kör vi en 15-16 portfolio. Där har vi en träff till Dallas Stars. Tyler Seguin. Mucho beso. Larkin, Red Wings. Rookie Phenom Wire Photo. Frank Vatrano, rookie phenom. Frank Vatrano. Jonathan Taves. Tror att detta är någon form av short print också i de här sätten. Jag vet inte riktigt i base sätten.
Men det är Chicago och Taves i alla fall. Snyggt. Calgary. Sam Bennett. Rookie phenom. Black and white. Sam Bennett. Pittsburgh, Matt Murray. Rookie phenom. Singling. Parayko, Blues. Colton Parayko. Rookie phenom. Du får ett uppdrag, Marcus. Kom på en spelare som du tycker är underskattad istället. Connor McDavid, Oilers. 315. Rookie phenom. Wire photo. Base, base, base. Beckett, ja. Var det första jag tänkte på också. Devils och Corey Schneider. Corey Schneider. Canucks, Jake Virtanen. Jake Virtanen. Happy boy. He's a happy boy. Rookie phenom, Calgary. Sam Bennett. Sammy Bennett. Hur bra kan han bli, Bennett, egentligen? Vad tror ni? Oj, nu kommer något spännande. Oh my fucking god. Hold your horses. Hold your horses. Ni får hålla er. Rookie phenom, Buffalo Sabres, Jack Eichel. Come on, son. Rookie phenom. Jag tar den sist i denna boxen bara. Det är alltid kul. Montreal, Guy Lafleur. Guy Lafleur. Här har vi en rookie phenom på Connor McDavid. Rookie phenom Connor McDavid. Red Wings, Andreas Athanasio. Athanasio, rookie phenom, wire photo. Oh, den här är ju faktiskt lite trevlig alltså. Tvåfärgad jersey på Jeremy Roenick till Arizona. Jeremy Roenick.
Det är ingen Backlund kan jag säga. Flyers, Taylor Lair. Kanon. Taylor Lair. Nikolaj Ehlers, Winnipeg Jets. Winnipeg Jets. Ja, det menar så. Jag trodde ni gissade på vad det var för kort. Taylor Hall, en Oilers Wire photo. And that's it, brothers. Åh nej, glömde jag den? Glömde jag den? Jag tror vi skiter och jag tar den. Vi hoppar den. Jag behåller den själv. Jag behöver lite pengar. Jag säger bara good game, GG, gå och lägg er allihop. Smash! Hotabla! Rookie, Phenom, Auto. Connor McDavid. Smash. Ser ingen numrering på den. Ingen numrering på den rackaren. Vill du kosta på den en one touch, Henrik, eller 20 spänn? 20 spänn, är det värt det? Det känns så, va? Det är det värt, tycker jag, i alla fall. Ay caramba. Ay caramba. Perka, vad betyder det? Ay caramba. Ay caramba, boys. Rookie Phenom, Connor McFucking David. Ja, jättegrattis Oilers. Jag har just nu inte BV, jag vet inte, jag har lånat Marias innan och den, jag vet inte om den har gått ut. Så jag kan faktiskt inte kolla upp den just nu. Nummer på den är 250. 250. Den sämsta, ja, det gör väl inget. Nu är det där att tänka positivt igen, grabbar. Nu var det där att tänka positivt. Att tillägga är att det är första gången som jag
Henrik eller Per är med i kardant. Det är lite spännande. Vi fortsätter. Nu har vi satt tempot här. Hoppas vi att det håller i sig. Vi har en score gold. Score gold till Flyers på Vinnie Le Cavalier. Oh my god! Boom! Chicago Blackhawks. Nummer till 10. Antirente, select rookie gold. Bam. Nu rullar det, pojkar. Sjukt snygga alltså. Nummer 3 av 10. Säg till om du vill att vi lägger den i skydd också. Det känns ju också som ett sånt kort som kan vara värt lite. Oh, nice! Vad händer? Vi har en true rookie till Vancouver Canucks, Darren Archibald. 49-exare. Numrerad till 49. Darren Archibald. Calgary. Max Reinhardt. Rookie card. Och även Jonathan Rowe. Jonathan Rowe. Florida Panthers. Nej, det är bra, Marcus. Så ska man tänka. Islanders, Anders Lee, Hot Rookies. Anders Lee. Carolina, Elias Lindholm. En Prism Rookie Card. Obvious. Nej, Daniel. Detta är 13-14 Rookentology. Den var ju det stora breaket. Vi fortsätter med Carolina. Nathan Gerby. Prism. Select Prism Parallel. Och sen en Select Rookie i Montreal. Patrick Holland. Patrick van Holland. Frank Corrado, Hot Rookies, Vancouver. Vancouver, här har basekort var det visst. Santorelli. Base. Det är lite oklart det här Toivonen, faktiskt. Jag kommer få gå igenom det snart. Base, Bobby Ryan. Och lite mer Oilers. Mark Arcobello. Rookie selection. $249 till Oilers. Mera Oilers. Marinsen. Martin Marinsen. Select. Rookie, och det är Prism Parallel också, för övrigt. Prism. All base. Här har vi base från score. Oh, faktiskt en ganska trevlig auto i de här om jag ska vara ärlig. Det är LA Kings, Stu Grimson.
brukar vara mycket, inte så mycket legender i de här, eller äldre spelare. LA Kings. Nashville, Jonas Rask. Ooh. Oh my. Okej, den här vill jag byta till mig, kan jag säga direkt, du som har den här. Seth Jones, Nashville Predators. Dominion rookie, auto patch, smash. Smash. Sweet. Det här breaket börjar ta sig, kan jag säga. Det går jävligt bra. Helt plötsligt. Sista paketet i 13-14, Rookie Anthology. Herregud! Fan är det som händer? Dallas Stars, The Mammoth Prime eller Patch, Valeri Nichushkin. Bam! 25-exare. Ser inte om det står Prime eller Patch. Men jävligt snygga kort. Riktigt, riktigt bra. Nu blir vi glada. Nu blir vi glada. Den här är också rätt fet. Jesus. Jesus Christ. Då går vi på en lite senare. 15-16 Anthology. Säg inte så. Det tror jag inte. Breaket. Ja, säljer du alla korten så går du plus såklart. Oj, oj, oj! Det här är intressant. En decoy ligger här i. Okej, det här första kortet. Holy shit. Holy shit. Nu ska vi se om jag kan få upp checklistan här. Ge mig en sekund. Så. Okej. Första kortet här hamnar i New Jersey Devils. Corey Schneider. Det är alla färger i hela världen på patchenbitarna. Första är svartvit, blåvit, rödsvart, vit, svart, röd. Devils, trevligt. New Jersey. New Jersey. Och här får vi kolla upp. Får vi kolla upp, mina vänner. Nästa kort går till St. Louis Blues. Ty Ratty. Full coverage, numrerad till 99.
Alltså vilka jävla kort egentligen. Alltså tänk om de kunde få NHL-licensen, Panini. Kunde fan Apreco och lägga sig alltså. Nästa kort går även det till Devils. Nej, förlåt, kanske inte. Det var två. Jo då. Båda hör till Devils. Det är Adam Henrique. Adam Henrique och Dave Andrichuk. Adam Henrique och Dave Andrichuk. For the New Jersey. New Jersey. Nästa kort går. Färgerna passar inte riktigt in, men den går till LA Kings. Marian Gaborik. Marian Gaborik. Jag ska flytta ett kort här lite bara. Jag vill lägga den längst ner. Så. Marian Gaborik, LA Kings. Oh! Det här är en till riktigt trevlig box alltså. Detroit! Ohohoho! Detroit Red Wings! Jimmy Howard. Det var svårt att få fokus på de här rackarna. Jimmy Howard, Detroit. Jimmy Howard. 99x, en relativt short print. Och vi fortsätter med en fantastiskt rolig autograf till Maple Leafs. Felix Potvin. Felix Potvin. Och checka, checka, checka denna. Inte så svårt att gissa lag. Detroit Red Wings. Thomas Jurko. Kolla den patchen. Smutsigt kallar vi det här. Smutsig smuts. 49x. Wow. De är ju lite skadade i de här. Jag vet inte. Det blir väl så på de här tjocka. Men bara så ni ser det. Att det är innan jag har. Det är straight out of box. Så. Grymt. Kallar vi det där. Nu kommer sista boxen. Ja. Det är en volt kvar. Alltså vilket jävla break vi får nu alltså. Okej. Rangers. Henrik Lundqvist. Kvist. The Mask. Noterbart är att det är en tre kronor hjälm. Sweden. Kanske inte är. Jo, det måste vara tre kronor. Rangers. Sen har vi en träff till. Oh, trevlig också.
Minnesota Wild, Marian Gaborik. Minnesota Wild. Oh, herregud, vad är det som händer? New York Islanders, Game Used Jersey Gold, Rick DiPietro. Båda är röda. Gaborik är röd och Rick DiPietro är röd. Båda är röda. Visar även den. Rick DiPietro hade en liten skada upp i vänstra hörnet. Inte farligt, men lite grann. Vem har vi här då? Ja, just det. Nu får jag testa min hjärna här. Vi har en Hartford Whalers. Dave Keon. Hartford Whalers blev väl hjärnsläppt. Carolina, va? Jajamän. Carolina Hurricanes vinner denna. Dave Keon. Det här är faktiskt en löjligt bra box också. Vi har en John Gibson med riktigt trevlig patch. Och det är väl Anaheim, va? Jajamän. Anaheim Ducks. John Gibson. Den är rosa. Nu blir det lite enklare. Rick DiPietro, Islanders. New York Islanders. Signatures. Oh, det här är fan inte. Det här är ju helt. Det här är faktiskt riktigt sjukt alltså. Vi har Red Wings, Jimmy Howard, Goldie Graff. Det här kan vara, sett till pris, ett av de bästa breaken jag har kört alltså. Jag tror det är alltså. Montreal, Jose Theodore, Gold Auto. Och så kommer ett riktigt vackert kort igen här alltså. Och det ska gå mellan Pittsburgh och Dallas Stars. Decades Cup Clashes. Gold version. Numrerad till 10. Lemieux, Barrazzo, Modano, Bellows. Lycka till båda två. Den vinner Pittsburgh Penguins. Med 2-0 till och med. Congratulations Pittsburgh Penguins. Bu. Och kolla nu. Herregud. Herregud, vi avslutar detta break med en träff till Chicago Blackhawks. Tony Esposito. Hard signed. Helt galet bra break.
It's a crazy night. It's a crazy night going on. Vi har två lag som nollade. Sharks och Lightning. Har vi er som hade de lagen inne eller? Har vi någon av dem inne? Jag kan köra den. Bonus. Vi tar de två. Högst upp i random får Gilbert Perreault. Jersey. Bonus. Och du som hamnar under får Zuccarello Åsen. SP Authentic Stadium Series. Alltså högst upp kommer få Gilbert Perreault. Och neder får Zuccarello. Tampa wins Gilbert Perreault. Den här går till Tampa Bay. Och den här går till Sharks. Så. Tack så hjärtligt. Jag hoppas ni är nöjda. Fantastiskt roligt i alla fall måste jag säga. Nu ska vi försöka få ordning på detta då. Ni kan börja fundera på om ni vill ha några egna boxar allihop egentligen. Så ska jag försöka sammanställa här. Vad som är taget och inte. Ge mig en sekund. Då ska vi se. Så. Maria tog Stars och Arizona. Stars and Arizona. Erik Lundin tog Nashville. Sebastian Axelsson tog Anaheim. Dennis Eklund tog Colorado. Fredrik Pittsburgh. Axelsson Detroit. Toje Boston, LA och Islanders. Som tog Chicago. Burr tog Chicago. Jocke Karlsson, Montreal. Carolina, Patrick Söderblom. Med Bajs, tror jag. Rangers och Toronto. Till råg här. Så, Claes tog Tampa Bay. Och de var borta där, ja bra. Ta den. Så, då ska vi se här, en sekund till bara. Så här ser det ut då. Ni får gärna försöka vara lugna nu. För jag har inte skrivit ner någon som har tagit någonting via chatten här. Och jag vet att vissa skrev, men jag kan inte bläddra upp. Så ni får gärna vara ärliga nu grabbar och tjejer. Där har vi. Vad som är tillgängligt. Enligt mina listor. Vem var det som skrev först att ni ville ha någonting? Jag ska se om det går att bläddra. Kanske går. Ja, det gör det. Vi har tur.
Det är lugnt, det är lugnt. St. Louis tar den där. Calgary, Ottawa. Där ja. Oilers där. Buffalo där. Bra. Forsén. Marcus Forsén var först på Sharks. Marcus Forsén tar Sharks. Dennis Eklund, Florida. Dennis Eklund tog Florida. Fasen som hände med Facebook alltså. Stefan skrev faktiskt sen, han tar Jets. Okej, Stefan, du får helt enkelt Winnipeg och Minnesota bara då. Winnipeg och Minnesota till Stefan. Detta för att Florida var tagna tidigare än du skrev. Vegas Flames. Ska vi se om det är någon mer som tog något sen. Jag ber om ursäkt för detta, men Facebook verkar ha ballat ur här i Sandared. Han var ju taget, Toivonen, tyvärr. Jag bläddrar så fort jag kan. Rigget Blue. Nu ska vi se, där har vi. Columbus får du faktiskt, Marcus. Absolut. Ska vi se så. Columbus till Marcus Enborn. Oj, ville du ha flyers eller? Nu ska jag bara flyers. Toja alltså. Vill du ha flyers? Jag antar det. Bra, då har du flyers. Och nu skriver även då Sebbe Ackesten tar caps. Bra. Så, caps till Sebbe. Punka på dem. Då ska vi se, vi har faktiskt några lag kvar här då. Två stycken lag har vi kvar, om jag läser rätt. Nu gör vi så, ska jag uppdatera bilden. Där har vi det som jag får det till ska vara kvar. Nu är jag med i matchen igen. Så. Oilers är tagna sedan en stund tillbaks, Henrik, tyvärr. Sadly. Tack så mycket, Daniel. Två lag kvar. Nej, vi ska inte behöva ha någon filler. Jajamän, Johnny. Johnny A. For Devils. Devils. Och Stefan tar då Vancouver. Då är det fullt. Helt enkelt. Yippie! Ska vi se så.
fan trevligt. Då är det fullt. Då kan vi köra. Då har vi två stycken. Jag tänkte vi kör dessa först. Sådär. Jag ställer undan dem bara så länge. En utav dem är väldigt tung. Jag vet inte vad det kan betyda. Men troligtvis något bra. Då kör vi bonusbreaket. Vi börjar med 12-13 Rookie Anthology. Den här är väldigt tung, den här kan jag säga, den här boxen. Smash into the trash. Lycka till allihop. Vi börjar med base card. Sen har vi en träff till Blue Jackets. Det är Ryan Johansson. Prism parallell. Ryan Johansson. Och bakom där ligger en rookie till Minnesota. Chris Foucault. Jäkligt snygga kort alltså. Lycka till då allihop. Åh, börjar bra här också. Arizona. Shane Doan, Martin Hansall och Keith Jandel. Triple jersey. Tre färger också. Snyggt. Arizona. Vi har Patrick Kane, Cup Contenders till Chicago. Cup Contenders, Patrick Kane. Cup Contenders. Oj, nu glömde jag göra den här vanliga fusket jag brukar göra. Lägga tjockisen här längst ner. Jajamän Jocke, det är live. Detta är bonusbreaket vi kör nu. Max Sauvy, Elite Rookie, Boston Bruins. .999x baskort. Facebook verkar ha lite allvarliga problem då, känns det som. Vem har vi här? Det är Nashville, Gabriel Bork. Auto. Gabriel Bork. Base. Åh, trevlig spelare. Den är faktiskt till Dallas Stars. Det är Jaromir Jagr. Jaromir Jagr till Dallas Stars. Intressant. Ingen auto tyvärr, men LA Kings, Bernie Nichols. De är faktiskt ett snyggt sätt också. 999x. Basepacket, alltid direkt basepack i dem. Vad jag vet i alla fall.
Här har vi ett rookie, Maple Leafs, Carter Ashton. Carter Ashton, 999x. Kom igen nu då. Håll uppe ångan. Keep the fire going. Devils, Martin Brodeur, 999x. Come on, så. What have we got here, boys and girls? Oh, den här kommer vara snygg om du får den, annars får du ett bra utbyteskort. Jaden Schwartz, Crown Royal Rookie Silhouette Prime. Sjukt snygga kort. Och det här är Blues, St. Louis Blues. Grattis St. Louis, får vänta lite men du får ett vackert kort. Ont så fight då. Oj, vi måste. Oj. Bobby Clark, Intensity. Intensity. 500x. Och varför inte Dallas Rookie Treasure, Ryan Garbutt. Ryan Garbutt. Maria rensar, allt vill hon ha, bjuder inte på något. Box nummer två. Hade du också Prime-varianten, Marcus, eller? Did you have Prime-version? Job Prime. Yes, oh, många tjocka här alltså. Många tjocka. Bows, Mr. Sedin. Kom igen nu, auto då. Jajamän. Incoming autograph. Red Wings, Thomas McCollum. Det är en prism. Det ser ut som det är en rainbow eller prism-parallell. Red Wings. Tom McCollum. Och sen bakom där har vi en träff till Capitals. Che Janeway. Capitals har vi. Logga går vi före tröja. The Capitals. Stretcha lite. Måste trigga igång här nu. Trigga igång. Kom igen. Sven Berchi, Calgary Elite Rookies. Bra spelare. He's good one. Upp och ner base. Ovanligt i de här. Oj. George Parros till Florida. Panthers. George Parros. The man with the moosh. He's a killer. He is a killer. Vi har lite Minnesota. Det är Ryan Suter. Ryan Suter, 999x. Nice, Marcus. Jag kommer inte ihåg. Det är så många träffar, men det är ett snyggt kort då på green. Ganska okej spelare också. Bobby Hall.
Legacies, 999X. Bobby Hall. Kom igen nu, fokus Panini. Tänk på vad du har skickat till... Oh, nice! Bam! Rangers! Chris Kreider, scratching the surface. Grattis till den, Roger. Jävligt snygga kort alltså. Snygg auto också faktiskt. Sticker ut lite grann. Scratching the surface till Rangers. Ont. Sharks, Joe Thornton. Lords of the NHL. Jersey. Och Marcus Forsén, va? Grattis till den. Där fick vi väl i förra. Nu har vi två av dem. Max Sovi. Elite Rookie till Bruins. Så, Max Sovi. Tror vi drog den i förra också. Kom igen nu då. Ja, vi har två hits. Vi har en Calgary Flames, Mika Kiprusoff. Great Outdoors. Åh, vad är det här för häftig jerseybit? Minnesota, Tyler Kuma. Ser ut som en strumpa typ. Tyler Kuma. Fan är det för något? Det är som en sån gammal halsduk typ. Tyler Kuma. Här har vi LA Kings, Mr. Quick. Mr. Quick. Åh, trevligt. Flyers, Braden Chen. En klubbbit. Från Luxury Zoot. Faktiskt riktigt, riktigt snygga kort. Luxury Zoot Flyers. Oh yes, oh yes. Winnipeg Jets. Patch på Dustin Byfuglien, nummer 25. Sweet. Winnipeg Jets, Towering Defenders Patch. Mr. Buff. Läcker. Ja, två klart godkända boxar tycker jag. Tycker jag absolut. Nu ska du få se något roligt. Tall Boy Hockey. Tall Boy Hockey incoming. Jag antar att ingen vet vad detta är. Men det är sjukt roliga kort på ingång. Först har vi Boston Bruins. Den heter Don Avery. Boston Bruins. Don
Avery. Spelade 63-64 någonting står det här. Ja, Boston. Fantasterna vet säkert vem han är. Och en till Boston. Ab McDonald. Ab McDonald. De här är ju hard signed allihop. Det är någon form av buybacks tror jag. Och sista är spännande nog Boston Bruins Frank Brimsek. Grattis Boston. Snodde i hela boxen. Och den här är ju lite mer känd. Frank Brimsek. Det här är någon retro grej alltså. Ja. Nu får du dela med dig Boston. Playbook. Vi avslutar med playbook. 3 eller 4 hits. Finns det i dessa. Inga basekort finnes. Ja, jo, det finns basekort men de är numrerade. Ska vi avsluta det här stort nu då? Kom igen playbook. Leverera. Ge oss kärlek. We need love. Okej. Först har vi New Jersey Devils. John Merrill. Jersey. Auto. Jersey. Nummer 199. Även rookie card. Sweet, sweet, sweet. John Merrill. Breakout Jersey, Winnipeg. Jacob Trouba. Jacob Trouba. Come in. Jacob Trouba. Och så avslutar vi med Anaheim Ducks. Emerson Eaton, first drafts. Anaheim Ducks. Trevligt. Tack så mycket allihop. It was very fun. It was very funny today. Vi kan väl säga att Connor McDavid toppar den här kväll, men helt ärligt, väldigt, väldigt mycket bra kort. Det hoppas jag ni kan hålla med om. Och det var mycket roligt. Mycket roligt idag. Har vi någon som är sugen på att plocka något idag? Jag vet, det har varit löning så det borde ju vara någon som är lite taggad. Ni kan gå in på hemsidan carden.se och se lagerstatus på allt som finns inne. Drös. Ja, idag var det din tur, Tony. Du hade Boston, tror jag. Ja. It was your day today. Nöjda.
säkert Jocke, jag kan kolla. Vi är ju färdiga faktiskt, så att jag kan kolla igenom. Montreal, Montreal. Where are Montreal? Nej, det gick åt helvete Jocke. Det gick åt helvete med Montreal. Boston tog allt. Boston. Den här är faktiskt jävligt häftig. Frank Brimsek. Är det ingen som är sugen på något eget idag alltså? I don't like it. I'm not a happy panda. Ja, Krille, det var det. Yes, it was. Han hade även LA gav väl lite och Flyers fick ju någon. Han hade många lag också i och för sig, ser jag nu. Så då hade han väl förtjänat det. Hej. Tragiskt, men då får vi tacka för idag. Jag kände att jag var på G. Tack själv, Tony. Jag bugar och bockar allihop. Ha det gött!